Vad har du för tidshorisont på saker och ting? Jag har ett tips till dig. Och det är att istället för att säga så här, det här vill jag göra nu. Gör gungstolstestet. Gungstolstestet lärde jag mig av Tony Robbins. Det är att utgå från en plats där du sitter i en gungstol 75 år gammal. Och så tittar du tillbaka på ditt liv. Och så tänker du, gjorde jag det här eller inte? Var det någonting som var kul eller som jag kan vara stolt över? Eller som gör att jag kunde bidra mer eller utvecklas mer? Börja där innan du fattar beslut.